morgon, god morgon. Idag så ska vi gå till datorsnubben för man måste så här, alltså skriva på och hålla på och skriva, alltså bara fixa och don ifall man vill behålla sin lånedator som man har haft nu till den tiden, eller om man vill lämna tillbaka den. Så det ska vi fixa. Dock så har hon en klass på 8:30, och jag vet att jag var med och röstade, men jag har inga meddelar som 8:30. Man bara, varför röstar vi på 8:30 när vi typ kunde rösta på typ 11 som fanns? Men så här, ja, jag har dock glömt mina hörlurar någonstans, vet inte vart, men de är någonstans. Det kanske blir fridfullt att höra fågelkvittret. Och så händer det sjukaste någonsin, där vi tog ett extra steg för att göra vår vänskap lite bättre. Eller vi tog den vänskap till en ny nivå, man ska säga, kanske inte bättre. Men de bara, jag vill duscha, och jag bara, jag vill med duscha. Så stod vi där, nakna, allesammans, under en och samma dusch, och duschade. Det var tuttar, penis, jag tänkte det här, med en penis och vagina, och jag vill alltid bara bam, vagina, tut, vagina, boom, boom, boom. And I was like, oh. Men det var lite såhär, man bara, we have taken our friendship to a new dimension. In your bedroom, Venus. Det är så varmt. Och man bara, kepsfredan är körd. Men vad gör den 100 år? Vi håller på med våra såna här studentlak och, eller lakan grej, och det kommer bli fett nice. Men sen det på tekenjakt deluxe. Alltså vi ska kötta. Skriker, kidnappar, bjuder på glass. Och sen så frågar vi om man vill ha en puss på munnen. Ja, bra. Så vi får 3-1 förhoppningsvis. Nu jävlar kör vi poängjakten här. Det är värsta, står här redo med min mat för att äta. Nu ska folk köra också med mig, pappa, jag vill ha mat nu. Men så snart för att äta, då kommer jag med en lycklig, trevlig stjärn. Jävlar, ska vi starta igång poängakt igen och köra, för Brolin måste också köra lite uppdrag. Är du redo? Är du taggad? Woo! Nu kör vi! Sjukaste gjorde jag precis. Jag har sett ett uppdrag om att springa från 60-dags högst upp till skolan till kafeteriet som är längst ner. I kalsonger. Så jag har sprungit och sprungit och sprungit och såg ut som en hattetattesnatt. Så vi slänger in lite här. Jag springer med. Kom nu! Nu kör vi! Kör vi! Vad tuggat jag gjort. Det är som att jag redan har knyttet till plocksallad, men nu öppnat upp nickan här, så alltså ser det, det här ser fett gott ut. Det är inte riktigt vad det är hon har köpt. Men... Du får smaka, Fredrik. Ja, såklart jag ska smaka, men alltså, jag vet inte vad det är, men det ser fett gott ut, så att vi vet istället. Selims. Selims. Bästa restaurangen, jag svär, 10 av 10. Så, let's hugga in. Fan, Victoria, vad fan har du gjort? Jag var jättefull, varför ville jag ska göra det? Nej, alltså du kan inte ta en annans kuk i dig. Det är min som räknas. Men det är så jävla liten, så jag nej, vill inte ha den nej, längre. Nej, alltså, det är min som räknas. Me, one and only. Är det små får man ta två? Nej, alltså jag kan ta. Jag vill inte ha dig mer. Du hora! Det här, jag är på väg hem nu, för jag kände att jag har gjort mycket poäng och det var fett nice, och vi har typ blivit best friends, vi har typ nått 9:an, och man bara best friend på dig, och det var så jävla snygg. Alltså inte snygg, det var satt, men du var gullig och charmig också. Men jag är så som inte duschat lite länge, varit ute och festat och krogat och bara orkar inte. Som alltså mamma pratade om någon gång, så att om det slutar regna så kommer jag träffa Victoria sen. Slutar det inte regna, ja då kommer vi bara ha mysig hemma, och så kommer vi typ spåra växla mer imorgon. Som att nej, jag orkar inte med detta. Vem vill vara ute i regnet? Och jag har bara 1% av min batteri. Men alltså min mobil har överlevt snart, alltså mer än 50 minuter på 1%. Man bara, why? How? Liksom aldrig innan, men ja ja. Alltså jag känner så här, alltså att jag är så fett trött. Alltså jag har sovit max 2 timmar innan att man kommer här och bara är trött, är sliten, är döende. Men är man trött, död, sliten och mördande, alltså jag vet inte vad, så att ja, men det bästa situationen. Så då lilla Fredeborg ute på vift igen, och vi ska ha först en picknick i en park, åka driven med en cykel på max. Jag ska bada i en fontän och bara leka det allmän sommar när det regnar, men jag löser detta, jag löser det. Och så ser jag mig med powerbanken. Jag hittade min powerbank. Och kolla, det är 2 harar, ni ser dem. Vad mysigt. Eller de ser jätterädda ut. Inte mysigt. I alla fall, det löser sig allting.
Var inte en svensk sommar utan lite regn. Det var hemskt. Jag skulle försöka mata en ant så här från min hand, men jag försökte så här då så här, jag kastade närmare och närmare och närmare, och närmare, men det typ var så här 20 cm från mig. Den bara nope, tänkte inte komma närmare, så man bara inga poäng till Fredrik för att mata en fågel från sin hand. Och men misslyckades med fontänen också. Den vill inte skumma. Vad gör det här med 100 år? Vad gör det med 100 år? Exakt. Jag tog en drink och ska njuta här av livet. Jag tog en sida. Då också var han så tråkig. Jag bara, du får göra vad du vill så länge den är sur. Puss. Alltså. Ja. Då du är på väg hemåt eftersom att det började regna. Alltså nu regnade det lika mycket mer, så förut regnade det mycket, mycket mer. Och då kommer där, så då vill vi inte ut och picknicka och bada i fontäner och så. Så man bara nopp på den. Men vi gjorde i alla fall ett uppdrag, så det var ju fall nice. Puss och kram, vi hörs och syns i nästa dag.